Välkomna hit. Jag ska lyfta upp den här luntan först. 8,4 kilo säger de. Hur man tränar på Friskis. Hörrni, varmt välkomna hit. Idag ska jag presentera budgetpropositionen för nästa år. Och det är den budgetproposition som regeringen har överlagt och förhandlat då med Sverigedemokraterna. Den 24 augusti så presenterade jag en prognos om den ekonomiska utvecklingen och också det reformutrymme som den här då budgeten innehåller, nämligen 40 miljarder. Idag så ska jag först då inleda med en uppdatering om det ekonomiska läget. Berätta lite grann om de finanspolitiska avvägningarna, men också helt enkelt gå igenom de huvudsakliga satsningarna i den här budgeten. Det ekonomiska läget. Om jag ska sammanfatta det så kan man ju säga att svensk ekonomi fortfarande präglas av en svag konjunkturutveckling. Och det är ju främst mot bakgrund av både inflationen och högre räntor, både i Sverige och i omvärlden. Under 2024 så bedömer vi att lågkonjunkturen kommer att märkas tydligare också på arbetsmarknaden. Hittills har ju arbetsmarknaden visat sig robust, men vi ser ändå att arbetsmarknaden kommer att utvecklas svagare under nästa år. Och den ekonomiska politiken då i det här läget är helt enkelt inriktad på att stötta hushåll, stötta välfärd, men samtidigt göra historiska satsningar både på rättsväsende och på försvar. Det kommer jag strax att återkomma till. Men vi gör ändå så pass stora satsningar i den här budgeten att det konjunkturrensade finansiella sparandet, ibland kallat också strukturellt sparande, är i linje med överskottsmålet. Varken mer eller mindre. Och det betyder att det här är en väl avvägd finanspolitik, just det här ekonomiska läget. Och under det här första året som jag nu har snart varit finansminister, så har det varit väldigt mycket fokus på inflation. Och det är ju helt naturligt eftersom vi inte haft den här situationen på ungefär 30 år. Nu ser vi att utvecklingen börjar gå åt rätt håll. Det är glädjande. Men vi tar inte ut segern i förskott, utan vi presenterar en budget som är återhållsam samtidigt som den gör det som är viktigt här och nu. Den där bilden skulle jag då ha visat, hade jag tänkt. Men det gjorde jag inte. Men här ser ni sammanfattningsvis vad jag då alldeles nyss sa. Att det är fortsatt svårt läge i ekonomin. Något då om inflationen. Det är ju som jag sa väldigt bra att de senaste siffrorna visar att den är på väg neråt. Augusti-siffran kom ju bara förra veckan. Det innebär ju helt enkelt att det vi nu gör fungerar. Det penningpolitiken gör, det vi gör, det parterna har gjort. Ett ansvarstagande lönerörelse. Inflationen går ner. Men med det sagt, den är fortfarande allt för hög. Och ju snabbare inflationen kan pressas tillbaka, desto snabbare kan vi också ta oss ur en lågkonjunktur. För om den biter sig fast, då riskerar vi en ännu djupare konjunkturnedgång med en ännu högre arbetslöshet som följd. Och som ni vet, i början drevs inflationen väldigt mycket av energipriserna. Nu är så inte alls fallet. Nu finns den i hela ekonomin och den drivs i stor utsträckning av tjänstepriserna. Och här ser ni i alla fall då vår prognos för inflationen de närmaste åren. Och vi ser att runt 2025 så kommer då KPIF att vara i linje med inflationsmålet. Men, jag vill ha det sagt, det är enormt stora osäkerheter. Jag har sagt det tidigare, inflationsprognoser, alla prognosmakare har liksom i början särskilt träffade fel. Nu börjar vi närma oss med prognoser och utfall närmar sig varandra, det är bra. Men det kan hända mycket och därför så håller vi fortfarande i inflationsbekämpningen. När det gäller då BNP-utvecklingen så ser ni det här. Det är både BNP-utveckling, handlar om sysselsättning och om arbetslöshet. Vi har haft en svag BNP-utveckling ända sedan början av 2022. Och det har ju då också inneburit ett försämrat konjunkturläge i svensk ekonomi. Och i år väntas ju BNP och då även konjunkturläget att försvagas ytterligare. I år minskar BNP och nästa år försvagas det ytterligare. Och det beror ju, som vi har pratat om tidigare, väldigt mycket på att hushållens konsumtion minskar, men också bostadsinvesteringarna. Som en följd såklart av både hög inflation och högre räntor.
När det sen vänder, återhämtningen tror vi kommer 2025. Och då kommer det vara just de nämnda faktorerna som jag nu sa. Att vi ser när räntan går ner, efterfrågan kommer att öka och konsumtionen kommer att öka. Bostadsbyggandet kommer tillbaka. Men det är fortfarande en tuff tid och vi befinner oss i en ekonomisk vinter. Något om Sverige och årets utveckling. Som ni vet kom ju EU-kommissionen med en prognos i våras om att Sverige kommer att ha den lägsta, sämsta BNP-utvecklingen av alla EU-länder det här året. Det finns tre skäl till det. För det första är svenska hushåll väldigt räntekänsliga. Höga skuldkvoter och ofta ganska korta bindningstider gör att hushållen helt enkelt reagerar snabbare än i många andra länder på en högre ränta. En annan förklaring är ju självklart det som jag är inne på, att bostadsmarknaden och bostadsinvesteringarna framförallt drar ner också BNP-utvecklingen det här året. Det är också till följd av inflation och räntor. Högre finansieringskostnader, högre produktionskostnader. Men den tredje skälet, det handlar också om att när man tittar på pandemin så kom Sverige ur pandemin snabbare. Alltså, svensk ekonomi kom ur snabbare än många andra länder. Så vi ligger också före kurvan är vår bedömning. Och det är också som vi nu ser i våra siffror. Den här bilden är viktig. Det finns många risker och finns många osäkerheter just nu. Vi vet inte vad energipriserna tar vägen. Vi vet inte hur den geopolitiska utvecklingen kommer att se ut. Men vi är också väldigt beroende av vad som händer i vår omvärld. Just nu ser vi att olika ekonomier går lite olika takt. Den amerikanska ekonomin utvecklas rätt så bra. Men sen kinesiska och tyska ser vi mer oro på. Och det är ju väldigt tydligt så att svensk ekonomi är oerhört beroende av vad som händer i vår omvärld. Så att skulle nu ekonomin försämras ytterligare i Kina och eller i Tyskland, tyskarna är ju också väldigt beroende av den kinesiska ekonomin, så kommer det också att påverka oss. Någonting då om våra offentliga finanser. Inflationsläget, det kräver fortsatt återhållsamhet i finanspolitiken. Och det är också därför då som vi lägger en budget som är i linje med överskottsmålet. Finansiella sparandet kommer att försvagas, men som jag sa, det strukturella sparandet ligger i linje och vi når överskottsmålet. En neutral finanspolitik. Och det känns bra att kunna lägga en väl avvägd budget i det här läget. Därför att det är ett svårare läge än på mycket länge. Samtidigt har vi starka offentliga finanser. Det ger oss också ett handlingsutrymme. Skulle det vara så att lågkonjunkturen blir djupare än vad vi nu ser framför oss, så finns det styrka i de svenska offentliga finanserna. Vilket också då ger handlingsutrymme för att göra mer om det behövs. Då ska vi titta lite mer på själva budgeten. Och utgångsläget som våra fyra partier har haft när vi har förhandlat den. Det här utgångsläget som jag inledde med är ett väldigt svårt läge. Hushåll pressas, välfärd pressas, företag har det tufft. Men vi har också dessutom ett enormt pressat säkerhetsläge. Det är inte bara att vi har krig i vårt närområde, vi har också ett krig som vi själva är engagerade i. Vi stöttar Ukraina i deras kamp för frihet, inte bara för dem själva utan också för oss. Det ska vi fortsätta att göra. Men det är också ett väldigt tufft säkerhetsläge i Sverige med ett förhöjt terrorhotsnivå som gör att det krävs mer resurser även här för att skydda svenskar. Och vi har en grov organiserad brottslighet. Det går inte att komma från att just nu tror många av oss med förskräckelse läser om att barn mördar andra barn. Det är en nattsvart utveckling som vi har bestämt oss för att vända. Det kommer inte vara lätt, men vi ser ändå att det är möjligt och vi ska göra allt vad vi kan för att vända just detta. Så inriktningen på budgetpropositionen är ju för att möta de problem som vi ser. Både i ekonomin med en återhållsam budget där vi stöttar välfärd, hushåll, men också naturligtvis med resurser till de viktiga verksamheterna som behöver stöd i just detta. Om vi då ser på den första delen av vår plan som vi har för att komma igenom det här läget, så handlar det om att bekämpa inflationen och stötta både hushåll och välfärd. 16 miljarder är det som då Sveriges kommuner och regioner kommer att få i statliga bidrag nästa år.
Det är 40% av det reformutrymme som vi har. Och det är historiskt stora nivåer, om man då bortser från pandemin, vilket var en väldigt särskild tid naturligtvis. 16 miljarder, det uppgår till ungefär då, hade drygt hälften av det underskott som är prognostiserat för den här sektorn nästa år. Och jag tycker att det är viktigt att ha med sig att den här sektorn har en inkomst på 1300 miljarder. Nästa år beräknar man underskott på 28. Vi skjuter till nu 16. Och jag vet att SKR och kommuner och regioner, företrädare, också jobbar hårt nu för att nästa år, som vi vet är det tuffaste, ska klara sig, att vi inte ska behöva se stora uppsägningar. Och just 16 miljarder är också en bedömning att vi ser på en aggregerad nivå i den här sektorn, att det inte krävas uppsägningar, utan vi ska ta oss igenom det här tillsammans och välfärden ska stå stadigt. Men det kommer att vara tufft, men det är ett viktigt tillskott som vi har kommit överens om. Och som den högra rutan här, den sträckade, det finns ju också möjligheter för både kommuner och regioner. Man har haft stora överskott under flera år. Man har, som heter RUR, den här resultatutjämningsreserven som många nu använder. Och dessutom så ser vi både regioner och kommuner som också åberopar synnerliga skäl. Det betyder att man under ett år kan gå helt enkelt att finansiera eller budgetera sin verksamhet med förlust. Vi stöttar också hushållen. Vi sänker skatt på drivmedel. Och det gör ungefär 45 kronor på en tank för en bensindriven bil. Som ni vet sänkte vi skatten i år och vi gör det nästa år. Dessutom kommer ju reduktionsplikten som kommer göra störst skillnad vad gäller diesel. Så de här satsningarna både i år och då nästa år gör skillnad för den som är beroende av sin bil. Skulle vi inte göra de här satsningarna, så alltså 13 miljarder sammantaget, som skulle då läggas på bilisterna i ett svårt läge. Här kommer alltså priset att sänkas med skatten och reduktionsplikten. Hushållen i övrigt, de allra mest utsatta, det är ju de med minst marginaler. Ofta ensamstående mammor, man jobbar kanske inte heltid, som kan vara som undersköterska eller annat. Och man kämpar för att få ekonomin att gå ihop. De som har bostadsbidrag, det är också de med de minsta marginalerna. De kommer att fortsätta få det här förhöjda. Vi höjde det till 40% ju. Och vi kommer också förlänga det nu första halvåret för att stötta de som har det allra tuffast. Och vi ger också stöd till civilsamhället som jobbar mycket, på ett mycket bra sätt för att hjälpa de som har det tuffast. Jag har också lagt in här kompensationer till 57-orna. Det var ju ett ordentligt misstag som den förra regeringen, men också sen som riksdagen röstade igenom. Nu kompenserar vi och har lagt in i den här budgeten. Det känns väldigt bra. Dessutom, jag kommer tillbaka till det snart, men vi sänker också skatten för alla löntagare i den här budgeten. Och det är också stöd i ett tufft läge. En annan del innan jag går vidare på nästa del som är arbetslinjen. Det handlar ju om att förbättra konkurrensen på olika marknader. Det har blivit väldigt tydligt under det här året att vissa branscher och vissa marknader har för dålig konkurrens. Vi stärker nu också då Konkurrensverket ytterligare med 30 miljoner för att både följa och se om det krävs lagändringar för att helt enkelt stärka konkurrensen och konsumenternas möjligheter. Andra delen av vår plan handlar om att upprätta arbetslinjen. Och då kan man säga att kortfattat, under det här året med hög inflation så har ju vanliga löntagare drabbats hårdast. Därför att väldigt många av våra ersättningar och transfereringar skrivs upp med inflation. Det gör också garantipension, studiemedel och annat. Och skickgränsen som ni vet har skrivits upp ganska ordentligt, historiskt förra året eller inför i år. Men många av de vanliga löntagare har inte sett en förstärkning. Så vad vi nu gör, vi fördelar inflationens bördor jämnare. Alla får då den här skattesänkningen. Vi finansierar det med en höjd skickgräns för statlig inkomstskatt. Och det är tillfälligt för nästa år. Det kommer fortfarande vara så att 2024 är det färre som betalar statlig inkomstskatt än 2022. Vilket var hela grundsyftet med indexeringen. Men vi kommer också se över den här indexeringen för just inkomstskatter. Ja, för att se helt enkelt om konsekvenserna som vi nu har sett är rimliga eller om de behöver justeras. Det här gör i alla fall skattesänkning nästa år tillsammans med både indexering för jobbskattadrag och jobbskattadrag gör ungefär följande. En familj med en sjuksköterska, en polis, handlar ungefär om 14 000 kronor lägre skatt på ett år. Och jobbar man inom kommunal
Så verksamheter har lägsta lön, så handlar det ungefär om 5 600 kronor per år. Och pensionärer, vi sänker skatten då motsvarande mån för dem. Arbetslinjen handlar ju också, som vi ofta nämner därför att det är så viktigt, om integration. Så skattesänkningen nu som vi gör, som främst riktar sig på låga och medelinkomster, stärker ju också arbetslinjen. Gör det mer lönsamt att jobba. Tillsammans med bidragsreformer som vi nu arbetar på och att vi nu förstärker till exempel SFI. Ser över flerbarnslägget. Inför nu äntligen etableringsjobben. Det tror vi kan göra skillnad. Så, en annan del i denna budget. Om vi tittar på sakfrågorna när det gäller då försvar och trygghet. Så är det helt uppenbart att det här krävande säkerhetsläget som jag redan har nämnt kräver stora resurser. Och det går inte att komma från att det här bara måste göras. Det är krävande, det är dyrt, men vi måste göra det. För statens absolut viktigaste uppgift är att se till att svenska folket kan känna sig trygga. Både vid gränserna och i vårt land. Så det här är historisk uppbyggnad och utbyggnad just nu av rättsväsen och försvar. Anslagen till försvaret nästa år kommer att vara 27 miljarder mer än innevarande år. Delvis på nya beslut men också på de beslut vi har fattat tidigare. Så det här är en enorm upprustning av både polis, rättsväsende och försvar. Som naturligtvis också på det sättet tränger undan annat. Men det här är en prioritering och väldigt viktigt att göra. Och vi är helt fokuserade, alla våra fyra partier, på just detta. Men vi jobbar också med det förebyggande arbetet. Det handlar om skolan naturligtvis, men det handlar också om socialtjänstens möjligheter att faktiskt kunna göra mer för de unga. Vi kommer till exempel att subventionera kommunernas placeringar av barn enligt LVU, som ofta är en stor kostnad. Kommuner ska inte hålla inne på det. Om barn behöver bli placerade, LVU-ade, så måste det finnas pengar för det. Där vill staten hjälpa till. Vi kommer också se till att socialtjänsten får mer resurser, ny socialtjänstlag, för att jobba just med det förebyggande. Vi lägger om migrationspolitiken och vi lägger också pengar på till exempel då fler förvarsplatser, återvändande centrum och ett intensifierat återvändande arbete. Klimatpolitiken. Vi fortsätter omläggningen av den till det som är effektivt, det som fungerar och som också skapar förutsättningar för tillväxt. Något som är viktigt tycker jag påpekade att svenska ordförandeskapet lyckades ju ro det här stora, väldigt stora paketet Fit for 55 i hamn. Det kommer ju att påverka oss. Att vi gör saker tillsammans med i hela EU kommer naturligtvis också få genomslag i den svenska klimatpolitiken. Men redan nu är ju många företag, hushåll och vi i politiken ambitiösa. Och i den här budgeten fortsätter vi satsa på laddinfrastruktur. Vi ger fortsättningsvis till exempel resurser till Strålskyddsmyndigheten och andra för att förbereda nu för kärnkraft. Det är en bredd av insatser och åtgärder för att vi ska kunna minska utsläppen. Och när det gäller miljösatsningar så handlar det bland annat om satsningar på havet. Och att se till att vi håller våra stränder och hav rena. Vi ska snart gå ner för landning. Några bilder kvar. Vi har också fokus, mitt i den här ganska akuta situationen med hög inflation, så har vi också fokus på det långsiktiga. Och vi vet att om inte tillväxten ökar, att vi blir ännu bättre på att skapa välstånd, att företag växer, att fler investeringar kommer hit, så finns det ingenting att fördela. Och därför så har vi redan nu fokus på kompetensförsörjningsfrågor i den här budgeten med fler ingenjörsplatser, det handlar om yrkesutbildningar. Vi ser också till att det här CSN får mer pengar för att hantera omställningsstudiestödet. Otroligt viktigt att man kan ställa om mitt i livet, att också få möjlighet att göra det. Vi höjer den här omsättningsgränsen för moms som gör att färre småföretag behöver betala eller redovisa moms. Och vi inför nästa år ett förenklingsråd som ska jobba aktivt med att se över företagens administration och regelkrångel. I detta finns det mycket pengar för företagen att spara. Man lägger stora delar av sin tid på många ställen att fylla in blanketter. Då ska vi se. En viktig del också som
på tal om kompetensförsörjning, är ju att vi också förlänger expertskatten nästa år. Och i år har vi höjt FoU-avdraget. Byggsektorn har det ju väldigt tufft just nu. Och det beror på, som jag sa, att höga finansieringskostnader, höga produktionskostnader och vikande efterfrågan. Så kommer det att vara tills inflationen kommer ner och räntorna också börjar komma ner. Men vi stöttar sektorn genom ett rotavdrag, eller vi höjer taket för rotavdrag. Och vi vet att det kan göra skillnad för en del jobb i just den här sektorn. Det vi gör är helt enkelt att vi från och med nästa år då, eller under nästa år, separerar taken för rut och rot. De kommer vara 75 000 i båda fallen. Inte som nu 75 000 tillsammans. 40 miljarder är reformutrymmet. Men vi vill ju göra mer än så. Därför gör vi också omprioriteringar. En har jag nämnt, det handlar om uppräkningen av skiktgränsen. En annan är att vi gör besparingar i statsförvaltningen. Det handlar både om ett arbete som börjar nu, att en översyn över alla myndigheter, men också arbetet att slå ihop så att vi får färre myndigheter, öka effektiviteten på det sättet. Men också ett generellt en besparing på 1%, inte i hela statsförvaltningen, inte polis, inte försvar, men i andra stora delar av helt enkelt statsförvaltningen. När det gäller universitet och högskolor så är det 0,5% och inte 1% besparing. I svåra tider så måste man prioritera, och det gör vi just i den här budgeten. Och arbetsmarknadspolitiken, det handlar ju mycket om prioriteringar. Istället för introduktionsjobb så flyttar vi nu över fokus till etableringsjobb som parterna vill ha. När jag bär den här budgeten om några timmar till riksdagen så gör jag det och känner mig väldigt lugn i att den här budgeten, den kan möta de utmaningar som Sverige har. Det här är en budget som är väl avvägd för den här tiden. Alla vill självklart göra mer. Men i ett läge med fortfarande hög inflation så behöver vi vara väl avvägda. Att då förmå oss att satsa på just det som är riktigt viktigt, att stötta hushåll och välfärd och samtidigt se till att de viktiga välfärdsverksamheterna, att försvaret, polis, rättsväsendet får resurser. Det är otroligt viktigt, och att vi har lyckats med det i den här tiden är jag väldigt glad för. Jag är också väldigt glad för att när jag lämnar den här på riksdagens bord så vet jag att det kommer vara majoritet som röstar för den om några månader. Det är tryggt och det ökar också förutsebarheten för väljarna, för hushåll och för företag. Att veta att den här budgeten kommer inte ändras. Den här budgeten har en majoritet. Och det hade vi förra året, alltså innevarande år, och innan dess var det ju 2009. Så att vi fortsätter, vi lägger den här budgeten, sen tar vi reform för reform och steg för steg. Pressa ner inflationen för att göra mer av det som är viktigt för Sverige framöver. Med det släpper jag in frågor. Då börjar vi med TT här framme. Ja, när det gäller just stärka eller så att säga, satsa på hushållen, hur mycket kommer hushållen att märka av den här budgeten så att säga? Kommer de egentligen att känna av den så att säga? Det viktigaste som vi gör är ju att vi som budgeten som helhet inte driver på inflation. Så om vi inte skulle göra det, då skulle inflationen öka och räntan öka. Där tar vi ett ansvar för att utvecklingen ska bli bättre framåt. Men såklart att vi förlänger det här till exempel det förhöjda bostadsbidraget. Det gör ganska mycket pengar för en ensamstående mamma som sliter och kämpar för att få mat på bordet. Så att ja, det är mycket som kommer att märkas. Men det är ju också så att inflationen har ätit upp väldigt mycket av löneökningar och minskat värde på sparande. Men skulle vi inte göra det här, då skulle det bli ännu tuffare för de svenska hushållen. Men om läget blir ännu värre, om det ekonomiska läget så att säga försämras ytterligare och arbetsmarknaden försämras, vad har ni i verktygslådan då? Men vi har ett bra handlingsutrymme, som jag sa. Det här är en neutral finanspolitik. Skulle konjunkturen fördjupas ordentligt, att det blir en riktigt djup, en kris som vi just nu kanske inte ser. Det finns flera risker naturligtvis framåt. Då finns det möjligheter att stärka, beroende på hur krisen ser ut. Men jag känner mig trygg med det, och jag känner mig också väldigt trygg med att det vi gör just nu är väl avvägt för det här läget. Och blir det något sämre eller något bättre så är det fortfarande så att den här budgeten fungerar väl. Då tar vi Expressen där borta.
Ja, alltså ni bedriver en politik här som väntas öka utsläppen. Alltså jag undrar hur du förklarar det i ett läge där ja, men temperaturrekorden slås hela tiden. Det vi gör nu sammantaget med sänkta drivmedelspriser till exempel, det ökar utsläppen. Men vi gör ju mycket annat nu som vi framöver verkligen ska pressa ner utsläppen. Till exempel kärnkraften kommer att vara viktig. Laddinfrastrukturen som vi nu bygger ut kommer att vara viktig. Vi har en skrotningspremie för diesel- och bensinbilar som man ska snabbare kunna växla över till en elbil. Så att vi ser ju att det vi gör på sikt kommer ju att pressa ner utsläppen. Men här och nu är det många människor som kämpar. Dieseln kostar över 25 kronor. 1 januari blir den ju billigare, både på grund av reduktionsplikten och lite skatt. Men vi måste kunna fördela bördor jämnare. Och framförallt, det vi gör sammantaget kommer ju att pressa ner utsläppen framöver. Men på vilket sätt är det försvarbart att man bedriver en politik som ökar utsläppen i det här läget när de flesta beskriver det som en väldigt akut klimatkris och ja, men bland annat nu senast från FN-chefen? Men mycket av det vi gör också i den här budgeten minskar utsläppen. Alltså industriklivet förstärker vi. Vi förstärker klimatklivet. Många viktiga delar för att ställa om industrin, för att ställa om hushåll, för att liksom underlätta för energieffektiviseringar och annat. Så att sammantaget så gör vi mycket i den här budgeten som kommer att minska utsläppen. Och vi kommer också med en klimathandlingsplan om inte allt för länge, där vi ska visa hur vi framöver kommer att jobba med just sänkta utsläpp. Men glöm inte att det här är för många, många människor en väldigt, väldigt tuff tid. Bor man på landet, man är undersköterska, måste pendla till jobbet för att ta det nattpasset. Det finns ingen chans i världen att åka buss eller tunnelbana. Då måste man ta sin bil. Att underlätta för henne eller honom är också viktigt. Men på helheten ska vi självklart se till att vara, och vi är ambitiösa i, att utsläppen ska komma ner. Det är ju det som är otroligt viktigt. Vi gör det själva, men vi framförallt ska vi göra det tillsammans då med våra EU-länder, andra EU-länder i det här nu Fit for 55, som också John Hassler jobbar med, att hur vi ska kunna implementera på ett bra sätt i Sverige. För ditt eget, förlåt, sista frågan här, men ditt eget ungdomsförbund hävdar ju här att det framstår som att ni inte alls har någon plan för att klara klimatmålen. Alltså, hur svarar du på den kritiken från ditt eget ungdomsförbund? Det är bra. Det är många som har höga förväntningar, det tycker jag är bra. Vi kommer också att då återkomma ganska snart, om några månader eller under hösten, med klimathandlingsplanen. Och där kommer vi ha en tydlig riktning för hur vi ska jobba i Sverige med att minska utsläppen. Och glöm inte att Sverige är ett ambitiöst klimatland. Det tycker jag vi ska vara liksom väldigt tydliga med. Svenska företag, svenska hushåll och svensk klimatpolitik är ju stark. Den här budgeten har mer resurser för klimatsatsningar än vad den hade någonsin när Miljöpartiet hade just den posten som Romina nu har. Då kör vi Dagens Nyheter. Jag tänkte ställa två frågor. Det ena var det där sista du sa. Förra året sa ni att det här är den näst största miljöbudgeten någonsin. Var kommer den här i rangordningen då? Den ligger ungefär på samma nivå. 23, det här är fortfarande den näst största. Nej, men det är samma nivå. Jag sätter inget epitet. Du får gärna göra det, Thomas, men jag bara konstaterar att det är samma nivå. Det andra jag tänkte fråga, det står i finansplanen här om den här sänkta skatten på bensin och diesel. Att om nivån kan komma att justeras upp om prisläget motiverar det. Är det så att om priset sjunker då på världsmarknaden eller så på drivmedlen, då kan ni alltså höja bensinskatten igen, och hur ska det gå till i så fall? Det är bara för att konstatera att vad vi ser nu är ju ett världsmarknadspris som har gått väldigt mycket upp och ner, men det har ju ändå trendat uppåt. Att det skulle sjunka dramatiskt, det ser vi ju inte komma, men skulle det bli så. Alltså, vi vill ju se till, vi sänker ju skatten för att underlätta för människor. Är det så att världsmarknadspriset sjunker dramatiskt, då har vi ett annat läge. Men det ser vi ju inte idag. Utan jag säger att det här kommer att genomföras. Vi kommer att ha höga drivmedelspriser under lång tid framöver. Och därför är det viktigt med reduktionsplikten och sänka skatten och göra det vi kan för att underlätta. Det är dramatiskt. Hur mycket ska priserna sjunka för att ni ska höja bensinskatten igen? Jag tänker definitivt inte sätta någon nivå på det. Jag kan bara konstatera att just nu är dieseln svindyr. Nästan 26 kronor. Och bensinen är verkligen inte billig den heller. Då kör vi Ekot här bakom. Ja, jag fortsätter med klimatfrågorna här. Ni skriver att i den här bilagan att varken målet 2030 eller 2040 kommer uppnås med det som den politik som ligger nu då. Är det så att ni släpper de målen eller ja, det är den första frågan. Men vi konstaterar att den här budgeten gör vi mycket som är bra för klimatet, men att sänka drivmedelsskatter påverkar också utsläppen negativt. Men viktigt att prioritera för att hushållen ska klara den här krisen.
Vi återkommer ju med klimathandlingsplanen och där återkommer vi också med det som du efterfrågar. Vad ska vi göra? Hur ska det se ut? Alltså målen ligger ju fast. Men som vi också är väldigt tydliga med, när vi nu har rott det här stora paketet i hamn i EU, så ska vi naturligtvis också jobba utifrån det tillsammans med andra EU-länder. Men här och nu får du inget annat besked, utan du får vänta till klimathandlingsplanen är presenterad. Så klimathandlingsplanen kommer att komma med den typen av förslag som gör att Sverige klarar 2030-målet och de kommande målen? Vi återkommer i delar både med syfte och innehåll till klimathandlingsplanen. Men hela syftet med den är att visa hur vi helt enkelt ska få ner utsläppen och göra vår del av just detta. Då tar vi alltinget längst bak där. Jag har en fråga om den här generella besparingen på statsförvaltningen. 1% kan ju vara mycket för myndigheter som redan idag upplever att de inte har tillräckligt med pengar. Kan du ge några exempel på vad förvaltningen ska spara in på? Nej, det tror jag att myndigheterna gör allra bäst själva. Vi vill konstatera det att det är en tuff tid. Vi måste prioritera och vi behöver också göra effektiviseringar nästa år i statsförvaltningen. Och jag litar på GD:ernas goda omdöme att göra det som är bäst i just de olika myndigheterna. Men jag tycker att det är rimligt, även om jag vet att det kommer att vara tufft för många, att vi också effektiviserar i statens förvaltning, inte bara i kommuner och regioner. Du ser ingen risk att det kan leda till längre handläggningstider och så där på vissa myndigheter som redan idag har svårt att hinna med? Man måste ju naturligtvis också göra omprioriteringar och prioriteringar. Och sen får ju varje myndighet ha en diskussion, naturligtvis ett samtal med berört departement, hur man ska lösa frågan. Men 1% är ju, det kan vara mycket definitivt, men det är också hanterbart i väldigt, väldigt många fall. Då tar vi Svenska Dagbladet här. Yes, givet vad du då kallar effektiva klimatåtgärder. När tror du att du kan presentera en budget som i linje med de klimatmål vi har för 2030 och 2045? Men den här budgeten innehåller ju väldigt många viktiga delar. Och bara för att återupprepa något som vi har sagt under senare år ganska mycket och som en del kanske har tröttnat på. Men faktum är ju att vi hade ju inte varit i den här situationen om kärnkraftverk inte hade lagts ner. Vi har ju satt oss, Sverige, förra regeringen, i en situation där vi faktiskt inte har tillräckligt mycket ren el. Och det kommer att ta tid att bygga upp det. Men vi gör ju också satsningar i den här budgeten som jag precis sa med industrikliv, klimatkliv och annat som är viktigt för att hålla ner utsläppen. Vi återkommer naturligtvis även i klimathandlingsplanen med fortsatta delar. Men det är ju inte så att den här budgeten är tom på klimatsatsningar, tvärtom. De är stora och de kommer göra nytta och de är effektiva. Om ni har gjort både och så att säga. Vad sa du? Om ni har gjort både och, exempelvis inte klimatreduktioner exempelvis. Reduktionen exempelvis, hur mycket mer behöver göras senare för att ni inte gör tillräckligt idag? Jag menar att vi gör väldigt mycket idag. Jag vänder mig mot den bilden, men vi ska göra ännu mer. Vi ska vara ambitiösa, fortsätta att vara det. Just nu, som jag sa, det är också avvägningar mellan att människor måste klara sin vardag, sitt liv. Och det är därför vi också till exempel underlättar för hushåll både med skattesänkning och drivmedelsskattesänkning och reduktionsplikten. Men vi kommer att fortsätta presentera effektiv klimatpolitik som vi har gjort här, som vi gjorde budgeten för i år. Sen kommer planen också i höst och då får ni får vänta och ha tålamod till den kommer. Får vi svar på alla våra frågor då i december? Det får vi se, men det hoppas jag. Det beror på vad du har för frågor såklart. Då kör vi Aftonbladet. Jo, arbetsmarknaden bedöms ju fungera tillräckligt bra för att ni ska prioritera inflationsbekämpningen och idka någon typ av återhållsamhet. Hur många människor måste förlora jobbet för att du ska tänka annorlunda? Jag tänker inte så, utan vad vi ser nu, det vi gör med den här neutrala politiken är ju också, det är ju konjunkturpolitik. Vi upprätthåller ju sysselsättning i kommunsektorn. 16 miljarder är stora resurser till exempel. Sen vet vi att det finns företag som kommer att ha väldigt tufft. Det kommer att bli uppsägningar i den lågkonjunktur vi väntar. Det är därför det är så viktigt att pressa ner inflationen så fort som möjligt så att vi kan vända tillbaka igen. Det är ju det som är fokus. Men jag tänker mycket på balansen och jag menar att den här budgeten är väl avvägd. Och vi ser ju inte enorm i våra prognoser enorma ökningar av arbetslösheten, men den kommer att öka något på grund av en inbromsning i konjunkturen.
Sen ska man ju såklart addera att skulle det uppstå i omvärlden ännu mer problem, som jag nämnde förut, till exempel Tyskland eller Kina, så kan vi drabbas ännu hårdare. Och då kan vi få orsak att återkomma. Nu ska bli riktigt djup lågkonjunktur, men vi ser inte det just nu. Men vilken nivå på inflation då måste det vara för att du ska sätta in de här ytterligare sakerna? Men framförallt så måste vi se, vi har sett några månader att den bara komma ner. Var det förra månaden gick den åt sidleds. Den måste ju ner till nivåer som vi tror ju att den framåt 25 ska det vara liksom i linje, alltså med inflationsmålet. Inflationen var i linje med målet. Jag hoppas att det kommer tidigare. Men det vet vi inte. Men det kräver, det kommer inte av sig själv. En del vill, men det är en del debattörer och ekonomer som tycker bränn på lite mer nu. Därför att det fixar sig, för inflationen blir ju så låg nästa år. Jo, men det är ju en prognos utifrån de här förutsättningarna. Att vi har en återhållsam finanspolitik, att penningpolitiken kommer att vara åtstramande ett tag till. Då kan den komma ner. Är det alltså 2025 som du sätter fart på ekonomin? Enligt den här prognosen så gör vi bedömningen att 25 så kommer återhämtningen. Då tar vi det sista från Dagens Industri där bak. Och Riksbankens räntebesked imorgon, vilket är viktigast för svenska folket? Första. Jag tar ansvar för det jag gör, och den här budgeten är väldigt viktig för svenska folket, både i bemärkelsen att vi kommer att bekämpa inflation och vi kommer att stötta verksamheter som behöver det, och vi sätter också fokus på det långsiktiga, så att det här är viktigt, och jag tänker varken recensera eller kommentera det som Riksbanken gör imorgon. Just det. Och så undrar jag också, du målar ju en väldigt svart bild av Sveriges ekonomi, och du har ju samtidigt fått kritik för att du inte så att säga pratar mer väl om Sveriges ekonomi. Har du ett ansvar för att kronan är så svag som den är idag? Och sen undrar jag vilka myndigheter som du vill avskaffa. Låt mig bara börja. Jag vet inte om du hörde det, men jag gick ju också igenom att svenska offentliga finanser är oerhört starka. Att svenska arbetsmarknaden har liksom utvecklats mer robust och starkare än vad vi såg komma. Så det finns ju styrkor som jag också nämner. Men det är också viktigt att planera för ett scenario. Jag ser ändå att riskerna på nedsidan just nu är något större än riskerna på uppsidan. Då måste man vara beredd på just det. Jag målar inte liksom svensk ekonomi svart. Vi har förutsättningar att ta oss igenom det här. Vi har en plan för att göra det. Men det är tufft för många människor, en ekonomisk vinter för väldigt många. Och det är det som jag försöker beskriva. Och det tror jag många också känner igen sig i. Och vilka myndigheter vill du avskaffa? Ja, nej, men i budgetpropositionen så nämner vi ju 6 stycken myndigheter, eller 12 egentligen, som vi börjar med ska jobba under nästa år för att se hur man kan faktiskt gå ihop. Till exempel Statskontoret och Ekonomistyrningsverket. Det är till exempel Myndigheten för arbetsmiljökunskap som ska infogas i Arbetsmiljöverket. Sen har vi Statens kulturråd och Konstnärsnämnden som ska se över möjligheten att då slå samman. Och Fastighetsmäklarinspektionen och Konsumentverket. Sen har vi också en utredning på gång som vi fattade beslut om förra veckan på regeringssammanträdet om att se över myndighets-Sverige och se om vi kan både avveckla och slå ihop fler myndigheter framöver. Bra, då går vi över till enskilda. Vi börjar med TT, sen Ekot.